Då kom den bara två kronor till mig. Jag tror att vi ska ha is. Men stoppa in av. Men vi sätter inte på dem riktigt än. Jag ska inte få den där. Ja, men det är jättelätt att det ramlar. Du kan ju sitta där. Broketten fick lite mer sus. Men det är ingen idé, för då måste vi spänna fast allting nu. Så, nu får han äta i fri, Anton. Jag tänkte bara att det var farligt. Titta på alla. Alla. Ja, den var också jättefin, Anton. Alltså, hur... Nej, Anton, sluta. Ställ ner kaminen. Ja. Jag ska göra det. Jag ska få låta.